That's it! Sponsras av Hype som är en onlineförsäljare av nikotinpåsar och Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är Dagens Fråga. För det första ska jag säga vilken ärlig person jag upplever sällan att någon är så uppriktig som i den här frågeställningen och säger att jag är rädd för det här, jag tycker det här är läskigt. Istället har man massa förklaringar till varför man inte ska pressa sina medarbetare eller varför de ska sköta sig själv, det är bra med kreativitet och så. Här är det någon som har verkligen satt fingret på att jag har ett problem. Ja, självinsikt. Att, ja, självinsikt. Så en du har kommit långt där. Mm. Och vad ska de göra då? Lär de inte du som alltså, är en tuffing? Ju, ja, jag är en tuffing. Men <laughs> det är, jag tror att, eh, om vi säger så här, jag har ju en vän, Sald. och vi har jobbat ihop i över fem år nu. Mm. Och det är klart att det är väldigt tufft ibland att säga till ens bästa vän. Du, det här var inte bra. Eller tvärtom får honom säga säger till mig. Det här är inte bra. Du sköter det inte. Jag tror att det är någonting du måste bara göra, även om du inte vågar. Den dagen du bestämde dig att ha dina vänner kring dig i ditt jobb, då bestämde du dig att du jobbar med de här personerna. Det är inte bara en vänskap. Och då måste din hatt när du är på jobbet var din hatt jobbmässigt. Mm. Sen om den personen tar illa upp och är sur på dig privat tid. Jag tror inte de blir så sura. Jag hade det här problemet att jag var alldeles för snäll som chef. Och då hade jag, När jag, jag fick börja ta säljansvar. När jag var en duktig säljare så yep. fick jag sen andra som jag skulle ansvara för. Och då tog Pekka in mig i ett rum. Och Pekka kom från Finland och då så <laughs> sa han till mig på skarpen att jag måste liksom så här så sa, så sa han så här, och det han sa, jag måste, för jag kommer ihåg vad han sa, så var det så här, Annika, nu kan inte jag, jag prata finlandssvenska, men det var ungefär så här, vill du vara omtyckt eller vill du vara en bra chef? Och jag kommer ihåg att jag satt och darrade så här, och så tänkte jag så här, men jag vill vara båda. Jag vill både vara en bra chef och omtyckt, för jag ville verkligen det. Och då tittade han på mig, han verkligen blicken så här, så sa han så här, men försök då inte så förtvivlat att vara omtyckt hela tiden, för då blir du aldrig en bra chef! Och det där satte sig, alltså jag kommer ihåg det, och det brukar jag tänka på när jag tycker att jag är hård mot någon. Att nej, men jag är en bra chef nu och då blir jag omtyckt. Så det är väl Men då råd. är du omtyckt idag? Ja, skulle tro det. jag jag är <laughs> lärde Ja, i stolen! Jag måste det, kroppsspråket. Jag hoppas det. <laughs> uh, nu har ju inte jag så många medarbetare längre som jag haft tidigare. Uh. Men uh, jag hoppas det. Jo, jag tror att Jag, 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 jag håller med dig. Jag, jag tror, tror att när du är hård, på rätt sätt hård, eh, så kommer motparten förstå att det här är inget personligt. Han eller hon vill bästa för bolaget, precis som jag vill, ja. och bästa för mig. Han eller hon säger det för att jag ska utvecklas. Och då Men, tar man inte illa upp, då förstår man. Och sen kom ihåg det, att du vinner inte respekt genom att alltid vara omtyckt. Om du tänker själv på personer som du respekterar och lyssnar till, som betyder något för dig. Är det en person som alltid håller med dig, som jämkar med, lägger ner sin röst? och byter åsikt, troligtvis inte. Exactly. Du har nog mer respekt för en person som ibland säger “Vet du vad, Navid, nu håller inte jag med dig”. Exakt. Det måste vara en balansgång. De, de personerna får konturer. Så mm. att vill du bli respekterad och omtyckt, då behöver du träna på att säga ifrån. Men alla har inte lika lätt för det. That's That's it. It. <laughs>